Hej på er alla i barntrean. Hej på er. Idag är det tisdag och då ska ju strax Ghostbusters komma. Men oh boy vad det är skönt att inte vara lika hes som igår. Det tycker jag. Mm, tycker jag också. Och det viktiga är att inte du är hes utan att du kan vara med här och tala med alla barn. Men jag tror det beror på att vi hade citronvatten med honung i som vi drack. Det är väldigt bra när man är hes. Ja, är det. Och det är ganska gott också. Nu ska vi titta på en fin teckning som Julia från Kristinehamn i Värmland har gjort. Mm, ska vi göra. Hon har ritat av dig. Där. Ja, och hon har till och med fått med Dundermusen. Fin Julia. Och jag vet att du gillar Ghostbusters. Mm, det vet jag också att hon gör. Men du, Skurt, den här skulle du ju ha slängt. Det är ju förfärligt otrevligt att ha vår soppåse här. Varför slängde du inte den? Nej, det har jag inte gjort med beräkning. För jag tänkte prata om en sak som handlar om den efter Ghostbusters. Jaha, okej då. Då tittar vi väl på Ghostbusters först.